Vi ska nu blicka ut i landet, för Östergötland är en av de hårdast drabbade regionerna av coronapandemin. De har tillsammans med Stockholm och Sörmland flest coronasmittade sett till 1000 invånare. Det här enligt en färsk lägesbild från MSB. Och Länsstyrelsen har gjort en analys kring att sätta länet i karantän. Och nu har vi med oss Britt Åkerlind som är smittskyddsläkare i region Östergötland. God morgon, god morgon. Vad tror du att den här spridningen beror på? Det här är en komplex fråga. Vi har ett nytt virus, vi har en ny infektion. Vi står mitt i en pandemi. Provtagningsantalet varierar mellan länen. Vi var tidigt drabbade just tillsammans med Stockholm och Sörmland. Nu har vi mer erfarenhet medan vi är på topp eller förhoppningsvis på nedgång. Men hur jobbar man då för att minska smittspridningen i Östergötland? Vi försöker absolut att följa de nationella rekommendationerna om social distansering, att bete sig så som man blir uppmuntrad, för att vi då ska försöka dra ut det här i tid så att vi kan hinna vårda alla de som behöver slutenvård allt eftersom. Efteråt när allt det här är klart, då tror jag att vi kan titta tillbaka och analysera vad har vi gjort på ett bra sätt, vad skulle vi kunna göra bättre. Men hur ser ett arbete ut just nu? Ökar antalet som behöver sjukvård hos er? Nej, det har börjat minska, vilket är väldigt skönt för oss. Vi tror att vi har legat på vår topp. Vi har dock fortfarande många inom intensivvården eftersom det släpar efter lite där. Men vi ser en viss nedgång och därför önskar vi verkligen att alla håller ut och fortsätter att leva som man gör ett tag till. Vi har också en sommar att se fram emot. Vi behöver ha vår personal också på lite semester och vila. Du, jag har min mamma på ett äldreboende i Östergötland. Bör jag vara oroad? Jag tycker inte det. Jag tycker att nu har verkligen regionerna och kommunerna börjat jobba ihop. Man förstår vad det här innebär. Vi gör så gott vi kan. Vi har skyddsutrustning, man har utbildat. Vi har besöksförbuden. Vi försöker att de gamla ska kunna ha kontakt med sina anhöriga på andra sätt via FaceTime exempelvis om det här. Så att vi gör verkligen så gott som det bara går. Lite kort till sist, Britt. Ni har gjort en analys kring att kunna sätta områden i karantän, men det låter inte som att det blir aktuellt framöver. Nej, vi kommer nog troligen inte att göra det i och med att vi ser en avmattning. Men absolut, hade vi behövt utifrån den situation som vi lever i, då hade vi gjort det. Tack så mycket för att vi fick prata med dig. Tack. Hälso- och sjukvården är ju under extra tryck på grund av coronaviruset förstås. Inför sommaren har många kommuner nu bestämt sig för att neka hemtjänst till personer som inte är året runt boende. Men det här strider mot socialtjänstlagen och är alltså olagligt. Det slår förvaltningsrätten i Göteborg fast. Och vi har nu med oss socialminister Lena Hallengren. God morgon och välkommen. God morgon. Vad säger du, är det rätt av kommunerna att neka personer som kommer till nya kommuner under sommaren att få hemtjänst? Jag förstår att man gör sitt allra yttersta för att klara den här situationen. Och jag förstår att man gärna vill hitta ett sätt där man inte får en belastning, inte bara på hälso- och sjukvården utan i det här fallet på äldreomsorgen som man inte klarar av. Skulle du kunna tänka dig, eller är det ens möjligt att ändra socialtjänstlagen, handlar det här om, tillfället under den här krisen? Ja, det är klart att det är möjligt att ändra lagstiftning, men jag tycker inte att det är önskvärt att vi gör lagstiftning som vi skulle kunna hantera på ett annat sätt. Och jag menar att om det nu är så att man är äldre, man är berättigad till hemtjänst i sin hemkommun, då tycker inte jag att hemkommunen bara ska skicka över den här personen med de här timmarna och säga till en annan kommun, oftast en mycket mindre kommun med sämre förutsättningar att lösa situationen, och säga lös detta under jättesvåra omständigheter, utan nu får vi alla ta ansvar. Hemkommunen behöver inte bara skicka vidare sin ansökan, menar jag, och jag tycker också det är viktigt att personerna som är äldre som har rätt till hemtjänst fortsätter följa de rekommendationer som min bild är att de redan idag följer, nämligen begränsa sina sociala kontakter, att inte då resa till någon liten ort eller kommun någon annan del av Sverige och där förvänta sig att hemtjänsten fungerar, utan man får nog hålla sig i sin hemkommun den här sommaren. Och bilden är ju också att ansökningarna i andra kommuner att få hemtjänst har ju minskat dramatiskt. Men du säger att ni kan ändra i socialtjänstlagen, vilket också Sveriges kommuner och regioner har bett er att göra. Varför vill ni inte göra det då? Skulle inte det vara ett tydligt ställningstagande och att vi pekar med hela handen?
Jag tycker man ska vara försiktig när man ändrar i socialtjänstlagen där människor har rättigheter. Man har, det är inte bara en behovsbedömning där man jämför sig med andra på det sätt som hälso- och sjukvården är, där man kan se vem har störst behov. Utan socialtjänstlagen är ju en lagstiftning där var och en har rätt till vissa, att få sina behov tillgodosedda helt enkelt. Jag tycker vi ska vara väldigt försiktiga med att ändra i svensk lagstiftning och inte minst i socialtjänstlagen om det inte är nödvändigt. Jag vill också understryka att man, även om riksdagen arbetar snabbt, även om regeringen arbetar snabbt, så tar det ju tid att ändra en lag. Och det finns många saker man behöver fundera på under hur lång tid ska detta gälla? Ska vi sätta ett datum? Är det upp till att någon bedömer smittspridning på ett visst sätt i vistelsekommunen eller i hemkommunen? Gäller det exakt alla? Ska det finnas några undantag? Så att det är inte alltid hur enkelt som helst, utan det är klart att det kräver en hel del arbete som jag ser inte det som nödvändigt. Sitt kvar, vi ska kolla hur det är i en av kommunerna. För Falkenberg är ju faktiskt en av de kommuner som beslutat om att inte erbjuda hemtjänst till personer som kommer för att bo i Falkenberg under sommaren. Mm, och vi har nu med oss Kerstin Rosell som är ordförande i socialnämnden Falkenberg via ett videosamtal. God morgon, god morgon. Varför är det så viktigt för er att gå ut och meddela att vi kommer inte erbjuda hemtjänst om det är personer som kommer till oss över sommaren? Ja, och enligt oss så väger Folkhälsomyndighetens rekommendationer tyngre än vad lagen säger. Och vi ser ju att vi har ju inte samma möjlighet att erbjuda hemtjänst som i vanliga fall. Vad tycker du om det här att beslutet har upphävts av förvaltningsrätten i Göteborg? Ja, det var ju ett väntat beslut. Förvaltningsrättens uppdrag var ju att se ifall vi har följt lagen i Falkenberg, och enligt dem så har vi ju inte gjort det. Och lagen är ju skriven under ett normaltillstånd och inte mitt under en pandemi när Sveriges befolkning uppmanas att stanna hemma och inte vara ute och resa. Men hur kommer ni agera nu då? Kommer ni överklaga beslutet eller acceptera och ta emot de äldre som kommer ändå? Ja, vi har ju några veckor på oss att fundera på det, hur vi ska göra, och ja, troligtvis så kommer vi ju till att överklaga. Men vi har inte fattat beslut än. Vi kommer noggrant gå igenom hur vi ska göra. Tack så mycket för det, Kerstin. Och åter då till socialminister Lena Hallengren. Vad ger du för råd till kommunerna då? Ska de följa lagstiftningen punkt till punkt och pricka? Om man nu då vill bo till exempel i Falkenberg och har hemtjänst. Jag vet inte hur många ansökningar som Falkenberg har fått. Min bild är nämligen att det här minskar dramatiskt och att problemet i verkligheten inte är så omfattande. Jag kan inte säga annat än att man ska följa lagen, men jag tycker också det är viktigt att säga att den kommun som man bor i, som beviljar hemtjänst, tycker inte jag bara i det här läget kan skicka vidare så att nu ska de här timmarna tillgodoses i en annan kommun, utan faktiskt borde ha en dialog sinsemellan. Det kan ju faktiskt vara så att det finns en kommun som säger ja, det skulle kunna funka för den här personen som bor på det där stället och som behöver så där många timmar. Men att man faktiskt inte bara gör det på automatik, och att man också tar en diskussion och har en dialog med den person, äldre med rätt till hemtjänst, som är van vid att kunna få flytta till en annan kommun under en del av året. Det kan kännas väldigt skönt, men att faktiskt ta den diskussionen att det funkar inte just nu av välkända skäl. Bilden som jag har, den är också att personer över 70 följer Folkhälsomyndighetens rekommendationer i väldigt stor utsträckning. Jag har väldigt svårt att se att de skulle göra ett stort undantag om de uppmanas till detta, om man har en dialog och ett samtal inför en önskan om att kanske byta kommun, och så får man tänka att det kommer fler somrar. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren, för att du kom till oss den här onsdagen. Mm.